Hej, det här är Bea. Och det här är Judith. På Beas bokhylla. Och nu är vi tillbaka igen med en liten podcast, kan vi väl kalla det. Ja, oh, vi säger så. Vi borde ha en jingel. Vi borde ha en jingel, ja precis. Och vi borde ha ett namn, kanske. Ja, men vi har ju ett arbetsnamn. Ja. Klassikerpodden, lite ödmjukt och litet så. Ja, ja, det är jättebra. Idag så ska vi prata om en ny bok. Och den här gången så är det Unga kvinnor av Louisa May Alcott från 1868. Så verkligen klassiker. Ja, och vi har alltså läst Unga kvinnor, men vi blev lite förvirrade där. Du får reda ut begrepp kring vad som är vad i de här böckerna. Ja, det är lite rörigt kring utgivningen, för när den kom ut då i original 1868 sätter den Little Women. Och den gavs då ut som Unga kvinnor 1871 i Sverige. Men redan året efter 1869 så gav hon ut en volym 2, alltså en fortsättning på Unga kvinnor som fick namnet Good Wives. De två böckerna, alltså Unga kvinnor, Little Women och Good Wives, de blev senare då, runt 1880, sammanställda till en bok. Little Women, volym 1 och 2. Och så är det fortfarande. Medan i Sverige så blev det här två separata böcker. Unga kvinnor och Våra vänner från i fjol. Så det blev lite rörigt när du var det väl som hittade, när vi läste på telefonen, alltså e-bok, att ja, det kom ytterligare kapitel efter det att kapitel ja, 23 eller 24 var slut. För jag har pappersboken Unga kvinnor ganska nyligen utgiven i en klassikerbox. Med, det heter Flickrumsklassiker, jag minns inte vilket förlag nu. Jättesnygga utgåvor. Och då är det Unga kvinnor, ja det är 23-24 kapitel. Ja, sånt. Och sen är det slut, men e-boken fortsatte och där började förvirringen. Precis, men vi har lyckats reda ut det här nu. Alltså att, så vi trodde ett tag där att det var bara volym 1 som någonsin hade utgivits i Sverige, att man aldrig hade översatt andra idéerna. Men det har man tydligen gjort, men den heter Våra vänner från i fjol. Men den senaste utgåvan där är från 1967. Så att det känns ändå lite som att vi har missat att det faktiskt finns en del 2 av Unga kvinnor, vi här i Sverige då. Men den kom faktiskt ut året efter Unga kvinnor i Sverige. Så då, de släpptes ihop med ett år isär då, precis som de gjorde i USA. Men sen blev det väl den här förvirringen att jag, i och med att de här som var två böcker från början även på engelska sen blev en bok som bara hette Little Women. Ja. Så det är lite snurrigt. Ja. Men man får leta på antikvariat. Precis. Eller om man har förlagskontakter så kan man dra i lite trådar så att de kanske ger ut. Det vore ju trevligt. Båda. För 67, det är ju för länge sedan. Mm. Jag kollade på bokbörsen. Det finns ett exemplar. Volym 1 och 2 av Våra vänner från i fjol. Från 1919. Det finns en. Så att de finns, men de är nog svåra att hitta. Mm. Så det kanske blir ett nytt projekt att lite reda på. Ja, där är det mycket bra med e-böcker. För att klassiker, som till exempel Unga kvinnor och annat, det är ju gratis oftast att ladda ner. Ja, precis. Så jag har ju läst några kapitel på den här då andra delen, eller volym 2. Så vi kan ju egentligen säga att vi har ju bara läst alltså det som är Unga kvinnor i Sverige och Unga Little Women volym 1 i USA. Yeah. Så kan man säga. Så att vi har ju inte hela bilden här då, riktigt. Och du har också läst en annan, vad ska man säga, fanfiction, kan man kalla det så? Vad kallar man det? Nej, jag vet inte om det är, inte spin-off, men i alla fall en bok inspirerad av den här frånvarande fadersgestalten i Unga kvinnor, John March. Och det är skrivet av Geraldine Brooks. En, ja, hon håller nog på att bli min favoritförfattare här. Ja, du, vi har ju en recension ute på bloggen. People of the Books. Ja, People of the Book heter den. Och så den här March vann Pulitzerpriset. Jaha. För några år sedan i USA. Och då beskriver den pappans ungdom, hur han träffar mamman Marmee. Och jag vet inte om vi ska gå in på det här redan, men i handlingen i Unga kvinnor så saknade vi båda inbördeskriget som faktiskt pågår för fullt. Mm. Men som den här familjen
inte tycks vara väldigt berörda av, om man bortser från att deras pappa är ute i krig. Precis. Det är ju naturligtvis en stor grej. Men till deras lilla värld så kommer inte kriget. Nej, det känns inte så påtagligt i deras vardag på något vis, förutom det att han saknas. Ja. Om man säger så. Men i March så får man ju veta att båda föräldrarna, John och Marmy, är hängivna anhängare till att avskaffa slaveriet. Och det är ju bland annat därför som pappan, trots sin ålder av kring 40 år, som då räknades som gammal för krigsföring, han drar ut i kriget och får utstå en massa prövningar. Och det är väldigt intressant med tillbakablickarna i hans ungdom och vilken relation han hade till slaveriet och hans egna personliga anledningar till att vilja avskaffa slaveriet. Mm. Och handlingen då, för er som inte har läst Unga kvinnor, det handlar ju då alltså om en familj, familjen March, som består av mamma Marmy, pappa som är ute i kriget och fyra flickor. Så jag ser rätt, säger att hon, det är Meg som är äldst, sen kommer Joe och sen har vi Beth och så har vi Amy. Och de är ju i en ålder mellan 17 och 12, 13 och sånt. Precis. In den första delen här då. Och de är väldigt utmejslade karaktärer. Meg är ju en skönhet, den äldsta. Med lite sådär koketta drag, kanske lite granna. Ja. Till en början i alla fall. Ja, för att under bokens gång så förändras de här flickorna mycket av prövningarna i livet. Och sen är det Joe som är nummer två i syskonskaran och hon är lite mer en pojkflicka kan man väl säga. Hon önskar egentligen att hon hade fått vara pojke, inte så att hon tvivlar på sin sexuella läggning eller så. Det finns ju inte i hennes föreställningsvärld ens en gång, det här med relationer. Men omgivningen tvingar ju in henne i någonting kvinnligt som hon inte vill vara med om. Hon vill springa och klättra i träd och inte ha håret uppe och ha en ren och fin klänning, utan hon vill härja. Precis, och hon blir ju väldigt nära vän med grannen, pojken i grannhuset Lawrence. Laurie kallar de honom. Som hon kan få göra de här pojkaktiga sakerna med och åka skridskor och springa i kapp och sådana saker. Väldigt självklara för flickor idag. Precis. Men inte då. Hon är ju också familjens bokmal. Ja. Hon har ju ett ställe på vinden där hon dels skriver sina egna berättelser men också plöjer igenom allt hon kan komma åt. Och skriver egna alster. Inte så obegåvad heller. Nej. Författar små pjäser som systrarna sen för precis. Grannar och vänner och familj och så. Just det. Och sen är det Beth som är, hon är väl den kanske ganska så timid känns det som. Hon mycket är väldigt blyg. Ja, hon är väldigt sådär omsorgsfull gentemot familjen och hon och även får utlopp med detta med sina dockor. Hon tar hand om de andras avlagda söndriga dockor som hon liksom vårdar och går ut och går med. Hon är väldigt liksom nurturing, vad ska man säga på svenska? Hon är väldigt omhändertagande och moderlig och hon tar hand om skadade djur och you name it. Ja, hon är väldigt sån, en vänlig själ. Men tillbakadragen och vill inte utsättas för sociala sammanhang helst. Nej, hon är ju nästan, hon blir nästan lite, lider nästan av sin blyghet eller så. Och så Amy som är yngst och som får man väl säga, hon är ju väldigt estetisk. Hon målar och hon håller på med allehanda olika sorters skulpturer och hon är väldigt sådär kreativ. Ja, och även hon är fåfäng. Hon, ja, precis. Hon liknar, hon ser ju väldigt mycket upp till Meg, får jag känslan av i alla fall. Ja. Och just det, vi glömde nämna att Beth är ju väldigt duktig. Hon håller på med musik också. Det är hennes grej. Uttrycker sig mycket genom att spela piano. Mm. Så det är ju fyra ganska olika syskon. Så de har ju lite fått lite vissa karaktärsdrag, sådär egenskaper. Och från början så var den här familjen förmögen, men så har de förlorat sin förmögenhet, eller pappan. Mm. Och det får man faktiskt inte veta i Unga kvinnor varför. Nej, man vet inte hur. Men i March så
får man veta, eller ja, det är ju påhittat i efterhand, att pappan satsade hela sin förmögenhet på en soldat eller politiker som från norr som skulle ut med det här i inbördeskrigets början att befria slavarna och så, och då var det ju väldigt kontroversiellt. Mm. Vad han inte fick berättat för sig var att den här mannen redan var djupt skuldsatt. Aha, okay. Så där rök deras pengar. För det handlar ju mycket om att deras, att de äldsta flickorna minns ju lite hur det var när de hade det gott ställt. Ja. Så mycket av bokens, alltså det som de får gå igenom i boken är det här med att de måste lära sig att anpassa sig att leva i den här lite påvra miljön som de nu gör. Och att vara glada och tacksamma för det de har. Och ja. Mamman är ju väldigt en sån här, ska man säga, en moralisk kompass i familjen. Hon är ju väldigt mån om att de inte ska klaga och knota utan gladeligen göra sin plikt. Eller som, jag har skrivit upp ett citat där från sidan 124. Att, kommer jag inte ihåg om det är Joe som får den här. Hon har gjort något dumt, jag tror det är Joe. Och sen när hon väl ångrar sig, så står det någonting om att hon lär sig att känna självförnekelsen och självbehärskningens sötma. För det tyckte jag lät väldigt... Självbehärskning är ju gott, men självförnekelse tycker jag faktiskt låter lite negativt. Mm. Men så det är mycket som du sa, att du tyckte att de var så... De är så förnumstiga, de här unga kvinnorna. Och ja. Det kan nästan bli lite... Jag kan tycka att det blir lite kaka på kaka... moralkaka på moralkaka, rättare sagt, så ibland. Det är väldigt uppfostrande, den här boken, anno 1868. Och ingen är ond egentligen. Nej, alla är... Även utomstående, alltså världen är ju god och man kan lita på människor trots brinnande krig i landet. Mm. Så det är ändå en trygghet i världen. Att det kommer att gå bra. Mm. Bara man själv bidrar med att göra gott. Ja, precis. Det är mycket det här med att man ska göra gott mot andra. För då så kommer det här komma tillbaka till en själv på något vis. Det är mycket det. Men jag kan tänka också att eftersom nu vi bara har läst del ett, om man ska säga så. Mm. Så kan jag tänka mig att den här trygga världen kommer att börja kanske lösas upp. Men jag vet inte riktigt hur del två är. Men det är ju väldigt mycket barndomens skyddade värld i del ett. Att det här med att Joe till exempel, att hon har en hennes bästa vän är en pojke. När hon blir äldre kommer det ju med all säkerhet kanske inte komma fortsätta vara så. För att då är de inte pojke och flicka utan man och kvinna. Då blir det mer komplicerat. Jag kan tänka mig att i och med att del två börjar i 3 år efter att del ett har slutat. Så den är inte en direkt fortsättning utan det går 3 år däremellan. Att, att de kanske måste komma ut lite i vuxenlivet och det blir andra problem och andra svårigheter de ställs inför. Än det här med att göra sin plikt med att laga sina kjolar och stoppa sina socker och sånt. Ja, så vi ska bara nämna att utöver hemma och hushåll så har Meg och Joe arbeten. Mm, och Amy också till en viss del. Amy den yngsta, hon får ju vara sällskapsdam åt fastern. Är inte det Joe som är det? I början är det... Ja just det byts ut. Det byts ut. Just det. I början är det Joe. Så är det. Som får vara sällskapsdam åt pappans faster är det egentligen. Ja precis, det är det. Som är förmögen och ja... Ska ha lite hjälp med mest sällskap. Mm. Men sen i andra halvan av boken så är det Amy som får ta över de här uppgifterna. Mm, det stämmer. Och Meg är guvernant hos en familj med 3 barn. Mm, just det. Mm. Och där ser hon äldre flickor i sin egen ålder som får debutera i sällskapslivet och avundas dem. Ja, för det är ju hennes stora last är att hon är ju avundsjuk. Alltså hon ser ju de här som går i fina klänningar och hon önskar så. Och det är ju inte konstigt. Nej, inte konstigt. I och med att hon minns att de också haft det sådär gott ställt. Men nu har de det inte längre. Och hon skulle få andra möjligheter i livet om de hade kunnat behålla sin förmögenhet. Och hon hade fått debutera i societetslivet. Och som det var en äktenskapsmarknad på den tiden. Precis. Med sin skönhet och så hade hon ju kunnat göra en fine match. Ja, precis. Ja.
Och apropå fine match, det är ju lite kärlek med i den också. Ja. Det finns ju vissa, det handlar lite om, förutom det här med plikter och att göra sitt, dra sitt strå till stacken, så börjar det ju också bli lite, alltså att det kommer handla om den stora kärleken lite sådär också. I Megs liv. I Megs liv. Och när vi har tjuvläst lite framåt i del 2 så kommer det väl även bli så i de andra kvinnornas liv. Ja, i takt med hur de växer upp. Precis. Vi pratade även om att det görs många syftningar till en annan klassiker i den här boken. Just det, Kristens resa. Kristens resa av John Bunyan som heter Pilgrim's Progress på engelska. Och det är en gammal klassiker som handlar om en man som får göra sin väg till frälsning genom olika prövningar som benämns som städer och platser. Mm. Och i unga kvinnor så leker de här syskonen, speciellt när de är lite yngre, så leker de att de är en pilgrimsgrupp på väg mot sin, ja, sitt himmelrike. Ja, precis. Och de här olika platserna som då kristen besöker eller färdas igenom i boken är ju också, knyter man samman med vissa delar i de här tjejernas, eller de här kvinnornas liv, att ja, fåfänga till exempel. Och vissa kapitel har ju Till och med namnen efter platserna. Förtvivlans palats. Just det, precis. Fåfängans marknad eller ja. Ja, något sånt där. Precis, som det är ganska, du har ändå läst en version av Kristens resa. Så du var lite mer, du kopplade det lite snabbare än vad jag gjorde. Jag fattade i början vad de syftade till. Sen pratade vi lite om att när de här böckerna skrevs, Unga kvinnor och Jane Eyre och så. Mm. Bokutbudet var dels inte lika stort som nu. Och dels så hade man oftast en allmänbildning som, ja, där de flesta hade läst samma sorts böcker och de här klassikerna. Så då var det inte så svårt att förstå vad man syftade till. För alla hade läst Kristens resa och alla hade läst en annan klassiker som det fritt kunde syftas till. Ja, precis. För att alla hade samma baskunskap om vissa böcker till exempel. Referensramar, ja. Absolut. Men om man ska sammanfatta då vad vi tycker. Vad tycker vi om boken som klassiker och vad tycker vi om boken som liksom idag? Vad har den att komma med egentligen? Jag vet inte om jag tycker att den har så mycket att komma med till unga kvinnor idag. Nej, jag är lite inne på samma faktiskt. Ändå så skulle jag inte hindra någon tjej från att läsa den för att unga flickor tänker på annat sätt än vuxna. Jag ska ge bort den här till en 12-årig tjej nu. Som jag är gudmor till och som jag bombarderar med böcker. Och i år så är det klassiker för hela slanten som gäller. Mm. Nu är hon ju väldigt tuff och kavat. Så hon kommer inte att ta skada av detta. Av självförnekelsen och självbehärskningen sötma. Jag tror inte det. Nej. Men det finns ju en del i den här boken om att behärska sitt humör till gagn för andra. Det finns mycket som är bra. Det här med det behöver jag öva på. Att göra saker för andra. Att det är ju liksom sånt som är lika aktuellt nu. Alltså att man ska handla gott mot sin nästa. Det är ganska så. Ja. Och jag kommer aldrig att kunna få mina söner att läsa den här boken. Men det kanske inte vore fel med de här referenserna att de fick försaka grejer, de här flickorna och barnen då. Medan nu så knäpper man med fingrarna och så förväntar man sig att man ska få saker och få sina behov och begär tillfredsställda ganska omedelbart. Så där är avståndet stort mellan dagens ungdomsgeneration och dåtidens. Ja. Ja, och jag tänker också lite i titeln. Alltså den heter ju Unga kvinnor, Little Women. Alltså hade den här kommit ut nu så hade den kanske hetat någonting Tonårstjejerna. Alltså det fanns ju inte, då var man antingen barn eller så var man vuxen. Och i och med att flera utav då, alltså Joe och Meg, de är ju på väg in i vuxenlivet. Mm.
den här tonårsgruppen fanns ju inte då. Fanns det ju inga tonåringar. Det kom ju 60-talet. Ja. Så att de var ju liksom, just den titeln säger någonting. De är inte barn, de är unga kvinnor. Mm. Alltså att det kan vara svårt att relatera bara till det. För att den hela den här åldersgruppen, den fanns inte då. Alltså klart att åldern fanns, men man hade ingen, man var ingen egen kultur liksom. Nej. Ingen ungdomskultur på det viset. Men här tar var och en ansvar för sin egen del i hushållet också. Och det är inget snack om det, man gör sina sysslor, så är det bara. Mm. Så att det är klart att det finns en del att lära. Sen kanske den inte är så praktiskt gångbar med alla saker. För det är klart, det är ju 150 år sedan snart som den skrevs. Så det är klart. Ja, men vissa 150-åriga böcker håller fortfarande. Mm, och andra blir mer daterade än andra. Precis. Så absolut, vi rekommenderar väl att man läser den här boken om man känner för det. Absolut. Med öppna ögon. Med öppna ögon. Och någon att diskutera med. Och någon kanske att diskutera med, precis. Så får vi se om vi tar oss igenom del två någon gång. Får vi se vad som händer då. Och så får vi se vad som blir nästa. För nu tror vi väl ändå att det kommer komma någon ny podd. Eller hur? Ja. Jag har fått lite blodantand på detta, tycker absolut. Jag. Så då får vi se vad vi pratar om då. Lämna gärna kommentarer om det är något ni önskar. Precis, eller om det är något som ni inte håller med om som vi har sagt. Mm-hmm. Sen kan vi avsluta med att bara, det finns även faktiskt två fristående böcker till i den här sviten kring familjen March. Just som kom några år efteråt, så kom den som heter Little Men. Och sen kom den som heter Joe's Boys. Och de finns faktiskt också översatta till svenska. Men vad jag förstår så är den här då Little Men, som fick det svenska namnet Gossskolan i Plumfield. Den översatts 1873. Och jag vet inte om den har blivit nyöversatt sen dess eller ens utgiven. De har kanske fallit lite i glömska. Och sen då Joe's Boys heter de forna skolgossarna i Plumfield. Så vem vet, ni får väl få söka på diverse antikvariat och sajter och så. På semesterresan i England. Precis, det finns alltså, den här världen fortsätter, spinner vidare i två böcker till. Ja. Men de har vi inte läst något om, så de nämner vi inget om. Men ni vet att det finns i alla fall. Så hoppas vi att ni tycker att det här var roligt att lyssna på, eller hur? Ja. Ja, för vi tyckte det var kul att spela in i alla fall. Ja. Ja. Men på återseende. Hej då. Hej då.